Då blir vi här. Mm. Vadå? Det var några två tjejer som så tog kort när de flög över en säng där. Man ser där. Någon springer och hoppar och slänger sig så här och så tar kort när den är i luften. Jag kan båda. Jag börjar. Vänta. Det är alldeles för länge. Nej, kör. Okej, ett, två, tre. Vänta, vi måste göra så här. Så. Hör jag? Ja. Nu kommer jag. Ja. Det är jag.